Jag ska skriva som en potens av 4 och då använder jag mig av potentialslagarna som säger det att det här är detsamma som 4 upphöjt till den exponenten minus den exponenten som är 5. 3 minus 5 det är minus 2 så här har jag 4 upphör till minus 2 och det är en potens av 4.